Då står jag här med Mikael Svensson som har inviterat lite musselläget här. I grindarna står vi, ett otroligt vackert avsnitt i Mörrumsån. Mm. Och jag tänkte låta dig berätta lite grann vad du har gjort och varför. Ja, den här lilla krabaten som vi ser här, tjockskalig målarmussla, det är en av flera väldigt sällsynta musslor i Europa som helhet. Och EU har pekat ut den här som särskilt skyddsvärd och den är väldigt fridlyst, så att man får inte förstöra dess livsmiljö och man får naturligtvis inte dräpa dem eller köra på dem med någon grävmaskin eller dumpas eller någonting annat sånt här. Så att inför de här åtgärderna så är det väldigt viktigt att man plockar undan så mycket musslor som möjligt. Så att vi har hållit på här en dag och går igenom och se var det finns musslor och plocka undan för att hindra dem från att bli överkörda helt enkelt. Och det ser ni lite bilder på nu som jag fotade när ni var ute och gick här häromdagen. Ja. Med mera kikare och letare här. Ja, precis. Och anledningen till det arbetet är ju det som vi ser lite bakom oss nu. Som är egentligen kanske det huvudsakliga arbetet som görs nu. Det är vattenvårdsarbetet här vid grindarna. Och för att säkerställa att vi inte förstör de här habitaten så har den varit ute. Den här tjockskalig målarmussla, den är ju sällsynt i Sverige. Och vi har kanske de starkaste bestånden i landet i, ja, det är ett fåtal vattendrag. Helgeå, Mörrumsån, Emån och Virån uppe i Kalmar län. Så att det är ju det är ganska få vattendrag där det finns starka. De små åarna är den helt borta i. Men här i lite djupare partier och lite sandiga och grusigare delar av ån, kanske på 1,5-2 meters djup, finns det gott om musslor. Och sen kan vi då se här nedanför oss. Vi ser här att det är en forssträcka bakom oss, det strömmar. Och sen får vi lite längre ner ett parti, man kallar den transportbotten, där grus och sand omsätts och det är lätt att gräva. Så att just här bakom oss är botten för hård, här är inte så mycket musslor. Men om vi går ner en liten bit så hamnar vi precis i rätt vattenhastighet och transporthastighet. Och där är det mycket musslor och då gäller det ju dels att plocka undan dem och sen också att se till att de områdena där det är absolut mest musslor försöker vi ju då undvika att göra någonting i, för då, där är ju en bra miljö. Det är kanske inte en fiskmiljö, men det är en musselmiljö. Och vi kan ju se någon röd boj bakom oss, tror jag. Det är ju just avgränsningarna, att bortanför dem är det gott om musslor, så att där ska man ju helst inte, eller där är det onödigt att köra. Det kommer inte att gynna laxen eller öringen, men det är fina livsmiljöer för den här. Ja, för den där är ju viktig i sin roll i ån. Ja, den är ju jätteviktig och den är ju också, det är nästan som man kan säga, den är lite bekymmersam eftersom den har det starka skydd den har, så finns det ju villkor att man får inte köra över dem. Vi måste bevara deras miljöer och det är ju ett internationellt åtagande enligt EU. Arten ska, tjockskalig målarmussla ska ha och bibehålla gynnsam bevarandestatus. Om man tittar lite närmare på den här så kan man ju se att den är ganska anfrätt här. Det är ju skalet som består av kalk. Det kan ju lösas upp då, till exempel i samband med surstötar, försurat vatten från norra Blekinge och Kronoberg. Och vi vet att det här har stört föryngringen från de här. Den här är ju, om vi säger de allra största, är kanske 10 centimeter, något sånt här. Och det vi gärna vill hitta, vad kan den här vara, den är 45 någonstans kanske. Så att, men det är musslorna under i den här storleken, de är ju, den här är, jag ska tro att den är 10-15 år gammal. Alltså, så pass. Ja, ändå. Man kan ju se tillväxtringar här, det är inte sanna årsringar, utan man får snitta skalet och så kan man räkna årsringarna precis som på ett träd. Ah, okay. Så att, nej, men de har en betydande ålder och det gör ju att i många, alltså små vattendrag, så hittar vi bara stora musslor och de kan ju ha funnits där i 40-50 år. Men vi vill ju hitta de små och föryngringen så att vi vet att systemet fungerar hela vägen. Precis. Och ett levande vattendrag, menar ni ju, kronolaxfisket, det hörs ju vad ni ska jobba med.
lax och fiske, även öring. Men det är ju för att ha ett bra fiske så måste ju hela systemet vara i balans och alla åtarna som ska finnas här. Och då är det ju, ja, vi vet ju hur kraftigt påverkad Mörrumsån är och har varit historiskt. Så att det här är en väldigt bra indikator på att hela ån, om vi mäter både fiskar och laxar, så ser vi att hela ån fungerar. Och väl värt att tänka på där är ju att det är inte, målet är ju att skapa de funktioner som har varit. Att i många fall, alltså kulturlämningarna, rensningarna och så vidare, de har ju gjort att förhållandena ändras drastiskt. Men vi kan skapa funktioner utan att exakt återskapa det gamla utseendet. Och det är viktigt att tänka på. Funktion, inte anläggningar, är det vad man ska jobba med. Precis. Kanon. Ja. Intressant, spännande. Jag tackar för detta. Tack.